denna tävling. Linda, du kan nästan gå över på... Eller ska du... Ja, gör det. Ja, och du kan gå över så du kan stå här precis mitt över mig. Hej och välkommen, det går bra att ställa upp på pricken där, ja. Så har vi... Eller vi säger ju så här, vi ställer upp mitt mellan konerna. Så. Välkommen, välkommen. Då har vi första momentet som är en inkallning. Låt hunden sitta kvar, föra den framåt, marsch. Kalla in. Momentet slut, domarna visar. Så ja. Så har vi nästa moment som är en träaffering. Vi kan stanna kvar där. Då kunde sitta kvar och kasta. Skicka. Momentet slut. Domaren visar. Kan stå kvar där på den platsen. Så har vi nästan moment som är försök. Klart. Avdelning framåt, marsch. Vänster om, marsch. Avdelning halv. Avdelning helt om, marsch. Höger om, marsch. Strångt marsch. Vanlig marsch. Avdelning vänster om, halv. Avdelning vänster om, marsch. Avdelning halv. Momentet slut, domaren visar. Så, då kan du ställa upp på samma punkt igen så har vi nästan män som är kryp. Bra. Lägg hunden. Kommendera. Gör halvt. Sätt upp hunden. Momentet slut. Domaren visar. Kan du stå kvar där lite grann? Vad ska vi göra nu? Vi kommer! Kom för fan! Heja med! Heja med! Duktig tjej! Nästa moment är
ställer du upp och väljer själv lämpligt avstånd. Så utför du mina kommandon. Är du klar? Kommandera! Hoppa! Sitt! Kommandera! Hoppa! Momentet slut, tävlingen är slut. Vi tackar den tävlande. Jättebra! Är vi helt färdiga? Ja.